Den 11:e omgången, Division 1 norra. Linköping City hemmalag, Team TG bortalag. Där är vi igång. Ilir Terbunia. Några av de killar som ingår i den här satsningen. Terbunia söker Fredrik Alm som faller och vill ha straff, men domaren vinkar avvärjande. Vägg ut till Riedler. Kan det bli någonting att ta det här då? Riedler utmanar Broman. Spelar in den till Fredrik Alm. Det är Satya Shari, ursäkta mig, som sätter 1-0 för Linköping City i matchminut 21. Ja, det är ett elegant anfall som City får till. Man spelar sig fram så där elegant som man har gjort några gånger under säsongen nu. Lundbäck, här då, titta vilket läge han har. Simon Band tvingas till en jätteräddning ju på Jonathan Lundbäcks friläge. Patrik Johansson får fart under fötterna, sluten mot Fredrik Alm. Och Alm, han slår den emot målet, vart tar den vägen när den landar ovanpå. Åberg försöker ta bollen för honom, lyckas inte. Riedler, Jasoka kommer utvändigt. Riedler väljer att skjuta själv. Och Vladimir Sudar visar också att han är en väldigt bra målvakt. Terbunia, ska Sudar få fortsätta bevisa sig här när Terbunia tar avslut. Riedler, ja, han skjuter precis utanför Felipe Riedler. Jag tror att spelet kanske blåses av när Iran klockade hemma så på 46 eller 47. Vi får se vad TG kan åstadkomma här då. Får man någon sista chans i halvleken ändå? Marklund tar sig förbi Rudin. Ska han söka inlägget? Det gör han, och här har vi kvitteringen tänker jag säga. Men Jasoka, vilken räddning han gör på mållinjen. Det är inte över än. Simon Band med en jätteräddning. Och idag Jasoka spelar den farligt hem när McNeil stressar. Lång fin boll som är precis rätt längd för att McNeil ska kunna ta ner den. Spelar till Chenoufi. Kan det bli farligt direkt? Adam Chenoufi! Och det är väl Simon Band som tvingas in en räddning där. Och i så fall är det ju en kanonräddning att få se av Simon Band precis i början av andra halvlek här. Frisparken då som vanligt. Han har många strängar på sin lyra när det gäller fasta situationer. Hård flack boll mot Bukenya mot Notech som skjuter. Det är inte över än. Bukenya. Skottläge från Lawson Saba precis utanför. Patrik Johansson, men offensiv rädd. Pashayan har ju 3-4 man i straffanåret. Vad ska han göra? Pashayan spelar bakom till Fredrik Alm. Och den där är ju en snudd på bakåtpassning skulle jag säga. Domaren vinkar avvärjande. Här, Pashayan, rättvänd med fart, med skottläge. Levon Pashayan. Och Esat Yashari i stolpen. Så nära 2-0 för Linköping City. Adam Chenoufi. Kommer chansen här. Chenoufi drar på. Simon Band klarar.